Emil Nolde var en tysk konstnär med ett ofta färgsprakande måleri. Många av hans målningar var inspirerade av naturen och var ofta politiskt harmlösa. Trots det blev hans konst förbjuden av nazistregimen och det hjälpte inte att han själv under en kort tid var medlem i nazipartiet. Hans konst ansågs samhällsskadlig och dekadent. Yrkesförbudet gällde för Emil Nolde till andra världskrigets slut. Bilderna i det här reportaget är målningar från en utställning på Prins Eugens Valdemarsudde i Stockholm. Vanligen finns konstverken på Stiftung Sebil, Ada und Emil Nolde, i norra Tyskland. Ada var Emils andra hustru, en dansk skådespelare. Som så många andra lät sig Emil Nolde inspireras av ledande franska konstnärer på plats i Paris. Men han experimenterade sig fram till en egen stil med ganska blandade motiv, även om det främst var de färgrika naturmålningarna som gjorde honom känd och etablerad. En del av hans akvareller kallades omålade bilder och gjordes i smyg i hans hem i Sebil när han hade yrkesförbud under andra världskriget. I och med att naziregimen föll kunde Emil Nolde återuppta sin offentliga verksamhet. Då var han nära 80 år. Fram till sin död 1956 producerade han ett hundratal målningar. Många av dem baserade på omålade bilder från åren då han hade yrkesförbud. Nu ska vi avsluta reportaget med några exempel på Emil Noldes färgstarka konst.